nice. Får jag köpa burgaren? Ja, okej. Du hörde rätt. En ny sats med krabbburgare. Okej, vad säger han nu då? Det här är jättebra! Nej! Åh, herr krabba, jag lovar att Gary kommer att vara glittrande ren. Jag ger honom ett extra långt bad ikväll. Okej, se bara till att han har hälsan och är ren. Har hälsan och är ren. Ny sats krabbörjare. Åh, nu fick jag en idé! Gary, klart! Gary. God morgon, sir. Mitt namn är Sture M. Skureskalsson, en som ägare av Superskal rengöringsresebyråbolaget. Får jag ställa en fråga? Är du trött på att ditt smutsiga skal resulterar i otröttliga timmar och... Gary! Nu kranar jag upp ditt... Därför måste jag berätta om vårt specialerbjudande. Inte fyra, inte tre, utan en superlyxig kväll. Här! På klubbskalet, en perfekt nöjes...